Glimt Sport från femdagarsgolfen presenteras i samarbete med Roums Maskin, Naviero, Alåsmeden, Karlstad Solskydd, Säkerhetsteknik, Värmlandstrafik, Golfstore, Billeruds Golfklubb, Bryngfjordens Golfklubb och femdagarsgolf. Billerud tillbaka i fem dagars. Mycket trevligt att få tillbaka där efter 5 år som jag tror vi inte har varit med. 2013 var senast, ja. Hur kommer det sig att ni är tillbaka? Vi fick en förfrågan här i höstas, fick vi, och vi tog ett beslut och tackade ja. Och det har varit fantastiskt kul resa det här, har det varit. Annars då, vad händer och hänt i klubben här under de senaste åren? Det har jobbat stenhårt med banan, har det gjort. Vi har haft mycket bekymmer tidigare med att det var en blöt bana. Vi tålde inte mycket regn. Så 2012 så började vi med att ta ner mycket träd för att få in mycket mer sol och vind på banan. Och det har dränerats så det står härliga till på många av de besvärliga hålen som inte tålde regn tidigare. Så det har blivit jättebra. Det ser fint ut. Han ser mycket bra ut, får man säga. Ja, den är i bra kondition. Det är han. Riktigt bra kondition. Det har lagts ner massor med timmar här nu för att få den här trimmen som det är ute där nu på banan. Ja. Annars då, läget i klubben i övrigt? Vi har väl en tuff tillvaro. Det har vi. Vi har tufft att värva nya medlemmar. Det har vi. Vi ligger där vi ligger. Vi ligger mellan två kommuner, Säffle och Grums. Och det är tufft att attrahera nya golfare. Det har vi. Men vad tänker du framtiden då? Vad finns det för något recept? Receptet, ja, det vore nog... om man hade den nyckeln där så... Hade vi nog satt i den nyckeln redan idag och vritt på där och försökt att locka till oss. Men ja, vi har en jäkligt bra produkt att kunna visa upp. Så det är väl att försöka att jobba vidare på det. Och attrahera nya golfare den vägen. Jag jobbar också med klubbhuset och allting här för att få till lite mera, lite extra. Ja, det har vi. Vi satsade här för 2 år sedan ungefär med nya rum. Lite bed and breakfast stil. Vi har gjort i ordning gamla restaurangen som vi står i här nu idag. Som det är en konferenslokal. Så här mår man inte dåligt av att sitta och njuta en hel dag. Nej. Om du fick drömma lite grann och hoppas lite grann. Vad skulle det vara för de närmaste åren här då? Ja, det är att få igång den här själva, som vi kallar det i arbetsnamnet, hotelldelen. Få igång den, få hit mycket kompisgäng. Få igång dem och komma hit och vara här och må gott. Ut och spela mycket golf. Äta god mat hos vår krögare. Och vi ska försöka ta hand om dem så gott det bara går. Ja. Några planer speciellt för banan för att utveckla den ytterligare? Nej, vi jobbar successivt hela tiden med att titta till med små förbättringar hela tiden. Det gör vi. Dag 2 här, hur känns det? Jo, det är spännande. Jag kämpar bra hittills. Det är bara att se framåt. Ja, vad vädrar vind och så där, det går ni förbi. Ja, det hoppas vi. Det är bara att köra. Patrik, vad säger du om... Ja, jag spelar en dag och på egen i andra. Ja, nej, men det blåste ju väldigt mycket igår, så just det är ju samma som igår. Regnet, ja, det gör ju sitt att det är lite knöligare och tar lite längre tid. Men det är lika för alla som är ute nu, så det är bara att köra. Ja, du fick, får man lägga upp en annan strategi och bollen går inte lika långt och det är lite blött och... Ja, kanske lite grann. Det faller lite mindre på grinerna. Framförallt är väl det som jag är i så fall. Men i övrigt så är det nog samma. Och så dansk herre här också. Ja. Vad kommer det sig att du är med här i Värmland? Ja, jag startade för 8 år sedan som mix med min fru och nu spelar jag single. Så det är jättekul. Banorna i Sverige då, kontra banorna i Danmark? Ja, de är mer gröna här. Det må jag säga. Det är mer vatten och mer sjö och fler bjerg och skog. Så det är jättekul. Grym putter. Tack. Det var skönt.
Hur har du haft det så här långt under den här veckan? Motigt. Jag kanske vänder nu med den här putten. I det här vädret så. Ja. Vad har du förväntat dig utav veckan då? Har du förväntat dig att spela bra eller? Ja, inställningen är väl att det ska gå bra så. Men ja, det går som det går. Du plockar med dig den här? Det gör jag definitivt. Och här då, huvudstadsbanan, SKK. Vad säger du om din tid så här långt? Nej, det var inte speciellt bra igår, men det kan bara bli bättre. Det kommer bli lysande, tror jag. Vad fasen. Vad säger du om banan? Ja, det är fantastiskt redan nu. Det går bra. Och hur har du haft det här ute? Uddeholms GK, jag kommer ner hit. Du har varit här förut någon gång? Ja, jag var här förut någon gång. Jag var här i våras. Provspelade lite. Så det var fint. Det var en jättefin bana. Hur har du haft det med spelet? Ja, jättebra igår. Lite tyngre idag. Men det blir bättre. Kör hårt. Bara regnet försvinner. Kör hårt. Tackar. Hur roligt har du haft det så här långt under veckan? Jättekul. Resultatet har väl inte varit jättebra, men det kommer ju. Hur förbereder man sig när det är så här lite tuffare? Regnkläder, regnhandskar. Och ett gott humör? Ja. Bra sällskap. Ja, hur har du haft det här ute? Ja, hon är bra. Det tar väl hand om mig. Ni känner ju inte alls spel här förut, så att det går bra. Ja, de spelar på Uddeholm. Det är ju stor skillnad om jämför banor. Ja, den här är mer kuperad och blåst. Och det har vi ju inte så mycket hos oss. Och spelet har varit bra? Ja, det går framåt i alla fall. Underbart. Och Per då, hur har du haft det där ute? Ja, det är fantastiskt. Det är bara att köra på. Hur mycket spelar du golf annars? Rätt mycket faktiskt. Det blir en hel del, ett par runder i veckan faktiskt. Ja, hur har det gått så här långt då? Ja, jag är nöjd. Men det kommer att bli bättre. Det var kortaste vägen till hålet. Ja, det kändes riktigt bra att börja med en birdie här. Det är det du plockar med dig här nu under resten av dagen. Ja, nu får jag hoppas att det kan bli någon mer också. Rättvik, hur kommer det sig att du åkte till Värmland? Ja, alltså jag har spelat på Hammarö i alla år, så att det är bara tillfälligt. För att jag egentligen är med Riyadh GK. Saudiarabien. Okej, är det skillnad på banor och väder? Ja, det var 50 grader när jag åkte därifrån nu, så att idag fryser jag. Hur har du haft det annars då, igår idag? Jättetrevligt. Och vi golfare, vi är ju obotliga väderoptimister. Så du ser, nu håller du upp. Ove, vad säger du om din golf? Ja, det här är en tung dag för Värmlandsgolfen, det kan jag tala om. För dig personligen eller för alla? Hela golfsverige. Ja, hur har du spelat? Har du spelat bra? Nej, jag har inte spelat bra. Peter då? Skyller på vädret. Peter då? Nej, det är alltid kul att kunna glädja andra som spelar bra när man spelar dåligt så. Blir det så. Vad säger du om banan annars? Nej, kanonfin. Absolut inga fel på den här banan. Och det börjar ljusna lite också. Ja, det gillar vi. Sol och värme. Det har varit tungt. Det var tungt igår. Det blåste väldigt mycket igår. Idag är det ännu värre. Det blåser och regnar. Men spelet har varit bättre idag än igår. Och här då? Nej, jag spelade bra igår. Idag är det elände. Du kan väl berätta vart i Norge du kommer ifrån och varför du... Litt norr för Oslo. 6 mil. Och vi har varit med i 6 år och syns det är trevligt att vara här. Ja, vad är det som gör att du kommer tillbaka? Är det... Trevligt miljö, träffar mycket hyggliga människor. Ja, kosar mig. Banan idag då, vad tycker du om den? Banan är fin. Det är raske griner som inte mästrar helt. Och så vädret då som gör att det blir lite tuffare. Ja, det blir väldigt kallt idag. Så vi tränger lite sol nu. Ja. Vad säger du där ute då? Ja, det var hyggligt ändå med tanke på vädret som sagt. Jag var hyggligt nöjd ända tills 9:an här. Men du vet, det är ju en ny regel i år att de kan stryka den samsta dagen. Ja, men det blir nog inte den idag hoppas jag. Vi bara håller ihop. Så. Ja, hur har det varit annars? Var det igår då? Nej, ja, det var hyggligt. Det var plus 4-5 eller vad det var. Så det var väl okej det också. Har du spelat 5 dagars många gånger tidigare? Ja, det är 6. Året tror jag på raken. Började i B-klass första året och nu är vi i A-klass här. Bästa placering? Jag vann B-klass och så var tvåa i A-klass. Hur har du haft det ute, Susanne? Ja, det är lite blött, men vi kämpar på tycker jag. Det är roligt. Kul att vara tillbaka på Billerud också. Det var några år sedan den var med i 5 dagars. Hur gick det igår du spelade? Helt okej. Ett över par. Så att ligger vi hyfsat med. Och i år får man ta bort en dag ifall man skulle misslyckas.
Ja, men precis. Så det var ju skönt inför den här rundan att veta att man kanske kunde ta bort den här blöta dagen. Mm. Johan, vad säger du om ditt spel? Ja, men det är hyfsat stabilt är det. Några dåliga puttar, annars så ganska stabilt. Rullar inte in och birdies, tyvärr har haft några chanser, men det kommer. Mm. Hur gammal var du när du började spela golf? Oj, kan ha varit 8-9. Någonting sånt där. Så att det är en 40 drygt, 45 år. Det var väl rätt många år sedan. Då var du på väg att försöka bli proffs. Ja, det var länge sedan. Det var slut 80-talet. Så ett par år som jag kämpade lite där. Men den tiden har passerat. Nu är det mest för skojs skull. Och du har suget då? Det är kul fortfarande? Ja, absolut. Det har jag. Det hade väl några år där som var lite tråkigt. Tyckte jag det är tråkigt. Har det inte varit. Men jag tröttnade ju lite. Så att nu är suget tillbaka. Hur har det gått så här långt den här veckan? Ja, igår sköt jag en 76, så alltså det var väl så där halvbra. Sen får vi se vad fortsättningen av veckan har att ge. Hur har det gått här då? Ja, idag har det gått bättre än igår i alla fall. För igår var ingen bra dag. Men idag är det bättre. Mm. Är ni många från Arvika som är med? Det är inte så många som det brukar vara. Är det inte, men vi är några stycken. Vad har du för förväntningar då på den här veckan? Försöker ha ett stabilt och jämnt spel hela veckan. Har du spelat många eller första gången? Nej, jag spelade de två första åren när det var 5 dagars var jag med och spelade. Sen har jag gjort ett uppehåll och så kör vi i år igen. Det är 11:e gången för raken. Det är 11:e gången jag är med, ja, 5 dagars. Kommit till final alla 10 gångerna, men det är lite annorlunda förutsättningar i år. Alla är ju i final i år. Ja, det är klart det är så, men vad kommer det sig att det har blivit så många gånger? Jag vet inte. Jag tycker att det har varit roligt att ha varit med. Alltså, jag hade tänkt att stanna vid 10, men kunde inte hålla mig. Sen så var jag med för 11:e året då. Ja. Spelet så här långt under veckan? Ja, första dagen var jättebra. Då gick jag på par, men i år hade vi lite jobbigt här i början. Det regnade och stormade, så ja, det är sämre idag. Mm, Brohoff här då, berätta lite. Ja, nej, men jag är här för 3:e året idag. Och bodde här i 3 år. Min fru jobbade på sjukvården här i stan. Men nu bor jag i Dubai och vill komma hem och spela den här tävlingen. Banorna i Dubai då, kontra den här banan, eller det var någon spelare? Ja, det här är mycket bättre, självklart. Lite bättre kanske i Stockholm, men kanske lite. Hur har du spelat så här långt den här veckan? Ja, det var 4 över igår. Idag försökte hänga i, ganska regnigt. Men nu är det så, skinner solen som det ska. Anna då, vad säger du så här långt? Ja, idag har det varit en tung runda, så det är skönt att det bara 3 år kvar, så kan jag säga. Det är tur att man får räkna bort en runda det här året. Men det är de 4 bästa. Så att jag hoppas att det är den här som jag inte behöver räkna med. Den nyheten passar det bra? Absolut. Känns så idag. Hur många gånger har du spelat tidigare? 4:e gången i år. Vad säger du om den här banan då? Det är ju den riktigt läcker här nere vid sjön. Ja, den är ju fin, men jag vet inte om jag ska säga så mycket mer idag. Är det på grund av ditt spel? Ja, det kan ha med det att göra. Vad tänker du då inför resten av veckan då? Nej, nu är det bara att ta nya tag. Banan ser helt fantastisk ut. Ja, den känns riktigt bra. Det har varit en lång resa med den här banan. Och hur har det varit i år, den resan? Ni kom igång snabbare i år. Ja, det är ju snart 20 år sedan nu sedan vi startade. Banan har varit fantastisk. Redan sedan start, bra övervintring. Stenhårt jobb, banpersonalen. Och nu ser det riktigt bra ut. 5 dagar så är det trevligt med rörelse. Ja, det är det ju. Kommer ju folk från när och fjärran. Norden, men även spelar utifrån central Europa. Och idag är det ju som mest folk. Idag är det 300 startande nästan. Mm, det krävs lite grann där för att få flyt i det här. Ja, det gör det ju. Men vi har ett bra gäng med funktionärer som har varit med flera år. Det är en kille som heter Morgan Leander som är general och håller ihop funktionärskapet. Så det ser riktigt bra ut. Mm, det är någonting som är oerhört viktigt på sådana här ställen. Att man har många frivilliga och många som är med och känner för klubben. Ja, men så är det ju. Går alltid enligt plan, vädret är bra, bra funktionärer, då är det liksom en behaglig resa en sån här vecka. Vädret kan ju ställa till det, men än så länge ser det bra ut. Brynfjorden 2019, vart är vi? Ja, vi är väl egentligen snart där vi vill vara. Vi närmar oss ju vårt slutmål, där vi har sagt att vi vill ha en bana med riktigt, riktigt bra kvalitet. Nu har vi ju griner som håller
tror vi, ja, det håller för spel på Europatouren enligt barnkonsulenten som var här, men sen har vi lite andra områden också som vi jobbar på. Det här med stimpen där det rullar, vilken nivå lägger du på när det är en sån här tävling? Ja, inför 5 dagar första gången nu så har ju Greenkeepers pratat ihop sig, så vi ska försöka hålla samma speed på alla banor just för spelarens skull då. Så nu ligger vi runt 9-9,5 på stimpen och det är ganska behagligt. Vad högt kan ni lägga? Ja, trimmar vi här, vi har ju provat och 11-11,5 är inget större problem, men för spelarnas skull nu så får det inte vara för snabbt. Framtiden här då på Brynfjord, vad vill du utveckla ytterligare? Ja, det är ju framförallt området på, från att man lämnar asfalterad väg in till klubbhuset, den delen vill vi utveckla. Och sen har vi övningsområdena som också blir bättre och bättre. Ranchen har vi utvecklat i år, ja, det finns med. En sån här anläggning blir ju aldrig riktigt klar, utan det är ju jobb varje dag. Det är lite grann av feelingen det också, och ser att det finns mer att göra. Ja, men så är det ju. Och vi ser ju nu på medlemsantalet också. Vi är ju nästan fullt, as we speak. Och griner börjar ju någonstans och slutar med griner. Har en riktigt bra griner, då är de flesta nöjda. Sen är det ju allt runt omkring också som måste vara bra. Det här med medlemsantalet är ju naturligtvis med i takt med att grinerna är ju toppklass nu. Ja, det är det som är snackisen lite grann. Alla som kommer hit avslutar ju rundan med att komma in och berömma grinerna. Det är mycket annat som är bra också, men det som sticker ut är grinerna. En trevlig klubb. Ja, sen har vi en atmosfär. Vi vill ju säga att vi är lite trevligare, och det ligger med i vår logotyp, och det försöker vi implementera på alla medlemmar och gäster, att vi hejar på varann och att alla känner sig välkomna helt enkelt. Nu har vi ju precis börjat, men det är klart att vi har det bra. Ja, det är klart vi har det bra. Ja. Mm, gårdagen då? Den är ju historia. Eller hur? Mm. Ja. Ja, vi var mitt i igår. Jag tror vi var 71 utav 144 par, så det, vi var väl så precis mitt i som vi kunde vara. Är det första gången ni är med? Nej, vi är andra. Vi spelade bättre förra året. Hur hade ni det igår? Inte bra. Det var regn på förmiddagen, men det var inte därför vi spelade dåligt. Det gick bra ändå. Men vi hade trevligt. Det var bra. Hur länge är det första gången? Första gången är det, ja. Vad säger du då? Inte sista. Inte sista? Nej. Fantastiskt fint tycker jag, i Värmland överhuvudtaget. Så igår var vi på Selma Lagerlöf, Mårbacka. Så vi gör lite andra utflykter också, Lars Lerin och det här. Fantastiskt trevligt tycker vi. Underbart. Och så bor vi bra vid Klarälven, Scandic där, tillsammans med friidrottarna som tävlar idag. Hur är det blivit här ute? Ja, det är bra. Banan är bra, men jag börjar dåligt känner jag. Så vi får se hur det går. Jag hoppas att jag blir bättre. Hur många gånger har du varit med? Ja, hur många gånger har vi varit med? Fem, sex gånger, ja. Mm. Hur ser möjligheterna ut då, i år jämfört med annat? Lite sämre. Vi spelar sämre, ja. Vad säger du då, Marco? Ja, vi ligger på första fjärdedelen någonstans. Med dålig puttning. Mm. Men ni stöttar upp varandra under ronden? Med lite ilska så. gårdagen var tung de första 9. Sen gick det lätt i Kil. Mm. Har du första gången ni spelade? Nej, det är vårt 9:e år som vi spelar. Var ni som bästa placering då? Har du kommit ihåg det? Nej. Vad säger du här då? Nej, det vill vi förtränga för placeringarna. Ja. Men vi åker runt för att det är socialt roligt. Och åker runt i husbil och har lite roligt att grilla lite på kvällarna med kompisar och sådär, som jag lärt att känna under de här 9 åren. En sån här grej som ni, då tar vi semester? Ja, det är absolut. Det här är en höjdpunkt, vill jag påstå. Hur viktiga är resultatet då? Ingenting överhuvudtaget egentligen. Visst är det väl kul om det går bra, så är det ju det när man håller på med sport. Men just det här runt omkring på kvällarna och åka till nästa ställe och lägga sig och spela lite kubb och spela lite spel och ta någon pilsner också kan det ju bli också. Hur många gånger har du varit med? Det här är min 3:e gång. Och det är lika roligt den här gången som de andra gångerna, även om inte det går så bra. Man ler han. Ja, nej, men det är ju faktiskt så här att det viktigaste, det är det sociala livet runt omkring det. Plus att man har roligt på banan. Resultatet spelar inte så stor roll. Vad säger du om den här banan då? Ja, fantastiskt. Jag var ju här förra året också och spelade. Och den är jättefin. Du är också nöjd med den? Ja, det är jag. De är fina alla banorna vi har spelat här. Och i år ska vi spela några nya, men vi ska spela Billerud. Och är det inte en till som är ny? Nej. Kil spelade vi inte förra året. Nej. Men där har de ju så god mat också på Kil. Fantastiskt. Hur många gånger har du varit här? 3:e året.
Hva kommer det seg at ni åker hit? Venner foreslo det, og det er mange som er fra Østmarka. De har spilt dette her nesten nede fra starten. Så det er beste, ja, det er noe moroste du kan gjøre. Mm. Hvor ligger Østmarka? Rett utenfor Oslo. 30 minuter. Hur kommer det sig att ni reser till Värmland? Vi tycker att det här är en väldigt trevlig tävling. Spelar 5 dagar och träffar mycket trevligt folk och har spelat både bra och dålig golf. Hur länge har ni varit med? Är det första gången eller? Nej, vi har varit med i 5 år. Ja. Vad kommer det sig att ni kommer tillbaka? Ni tycker det är skoj? Det är väldigt trevligt här, så därför kommer vi tillbaka. Så det fortsätter vi med att komma även nästa år. Och det är inte bara sporten utan allt annat. Det är allt annat runt omkring. Det är bra restauranger i Karlstad också. Och de har öl här också. Mm, hur många gånger har du varit med? Jag har varit med både på singelklass och parklass. Jag vet inte, 10 gånger kanske. Mm, har du haft något bra resultat? Jag har kommit till final i alla fall. Det är andra dagarna, nu är det lite annat i år. Och här då, hur har du? Inga bra resultat. Aldrig? Jo då, någon gång. Men ingen seger. Men hur har du haft det under veckan då? Ja, vi har spelat så där halvtaskigt. Ja. Men vi har roligt. Det är viktigast. Ja. Men det fick du tag i riktigt bra den. Ja, faktiskt. Första idag. Hur ofta har ni varit med? Är det första gången? Eller? Första gången. Och vad kommer det sig när ni anmäler er? Ja, vi tyckte det var lite kul att testa. Ja. Har ni haft det under veckan då? Ja, det har varit kul. Lite dåligt spel. Så det blir lite psykiskt jobbigt. Men vi kämpar på. Vad är det viktigaste då, spelet eller att det är trevligt? Socialt. Ja. Placeringen, det blir som det blir. Det är lite vidder här, spännvidder för mig. Olympisk lyftning i ena hörnet och så golf i andra. Det är roligt. Det här du kopplar av och väldigt olika sätt att attackera problemen. Jajamän, det är bra för hjärnan. Mm. Ja, det är bra för hjärnan. Vart ligger Dröbak i Norge? Det ligger 3 mil syd för Oslo langs Oslofjorden på svenska sida. Jag tycker de banorna här i Sverige då? Ja, väldigt bra, väldigt bra. Hur ofta har ni varit med? Det är första gången. Och du, vad säger du om banorna? Ja, jättebra. Fin kvalitet, goda griner, goda fairway. Hur har spelet varit då? Ja, det har sån upp och ned, men det är stadigt bättre. Vad är det som är viktigast, att ni vinner eller att det är trevligt? Nej, jag tror det är trevligt. Och på kvällarna är det trevligt? Ja, väldigt. Du har Mona Larsson där ute på banan idag? Både upp och ner, men definitivt bättre än de andra 2 dagarna. Jaha, har det varit tufft? Ja, för mig har det varit tufft. Magnus har spelat bättre. Så det är tur jag har honom med. Är det första gången jag är med? Andra. Det är du som stöttar upp det, Magnus? Ja, några slag. Men vi har sett några riktigt rackar, fina puttar också. Så att vi får dela på sakerna. Mm. Så enkelt är det. Tufft under veckan, säger någon? Ja. Vi säger för att Karlstad gick det ju inte så bra. Kiel gick det bättre och bättre och idag har vi startat bra så att vi går åt rätt håll. Hur har ni åter den veckan? Ja, det är superbra idag. Det var inte så bra i måndags och inte i, ja, det var bättre igår än i förrgår, men det är nu då. Har du laddat upp på något speciellt sätt för den här tävlingen? Ja, nej. Inte riktigt. Vi kör på rutin, höll jag på att säga. Är det du som står för rutinen också? Nej, alltså rutinen kommer väl lite mer från mitt håll. Men med tanke på att uppvärmningen var en golfresa för Helens del för 2,5 månader sedan, så är det väl kanske lite rutin man får gå på. Ja, hur har du haft det här ute på banan? Jo, men det har varit jättebra. Spelet blir bättre och bättre. Vi började väldigt knackigt på hemmaklubben, men sen har det gått bättre och bättre. Så att... Banan är fina också. Mycket fint. Det är skönt att se att, med tanke på hur det var förra året med all torka, så är det skönt att se att värmländska banor faktiskt kan leverera. Hur har du det där ute, Monica? Ja, det är gött. Är det. Så spelar väl så där. Dålig puttning. Annars så går det ganska bra. Hur har veckan varit? Ja, det har varit bra. Utom igår när det var spöregn och drivis nästan. Har du spelat första gången? Nej, jag har spelat många gånger. Lars Henrik, hur har du ut där ute? Ja, jag tycker att spelet hackar väl lite grann. Men annars är det trevligt och bra, som det alltid är på 5 dagars. Så att, det är trevligt. Har du spelat många gånger? Ja, det har jag gjort. Jag vet inte hur många gånger, men 15, 20 kanske. Någonstans. Bästa resultat då? Ja, jag har väl kommit till slutspel. Det är 13:e i någon singeltävling, tror jag, eller något sånt där jag hade. Men det viktigaste är att delta?
Nej, det ska ju vinna egentligen, men nu går det tungt faktiskt. Men det är roligt att deltaga också. Men lite prestation vill jag nog. Vad säger du om det? Jo, jag hade med. Hur går det där ute? Ja, upp och ner. Första gången du spelar? Nej, 24. 24? Ja. Då kommer det så att du fortsätter och fortsätter. Ja, men det är en kul grej. Kul att träffa alla människor med och träffa under årens lopp. Har du också spelat? Jajamän, ifrån början. Det var ju trevligt faktiskt, jag träffade mycket. Ja, vad är det för något speciellt? Är det att man träffar mycket andra som man inte har sett förut? Ja, det är många tal som en semester, om vi säger, va? Många utifrån, ifrån Stockholm och grejer som jag har haft kontakt med i många år. Varje år kommer de tillbaka också. Så det är trevligt faktiskt. Men ni spelar inte för att vinna, ni spelar för att det är kul? Ja, vi gör det så gott den kan. Absolut. Den var hård. Hur har det? Väldigt bra. Det går som det går, men det är bra på bana. Tycker du banan är fin? Ja, jättefin. Hur många gånger har du varit med? Tredje året nu. Så vi är ju nykomlingar med jämför med det tidigare här. Vad tycker du? Hur ser banan ut, tycker du? Ja, det är fantastiskt alltså. Där banan är helt otrolig. Den är görfin då. Ja, det finns inga klagor på det här heller. Spelet då? Ja, det går upp och ner. Det är som vanligt. Då, men nu lyckas vi ju här. Då. Monica, fantastiskt spel. Så. Hon hjälper det. Orust, en bit bort här. Och hur är banorna där? Underbar bana. Helt underbar är den. Något lättare än det här. Ja, det är inte så mycket svårigheter där. Utan det är bara fina griner. Eller Ja, väldigt fin bana i alla fall. Vad säger du om den här banan då? Ja, det var jättebra faktiskt. Bättre än vad jag trodde. Mycket bra. Hur ofta har du varit här? Andra gången. För 3 år sedan var vi här på en par tävlingar. Eller kanske vi har varit här 15-20 år sedan, första gången. Ja, men den har blivit bättre med åren. Ja. Vad tycker ni om tävlingen? Är det viktigt att delta eller är det viktigt att vinna? Ja, det är en social grej skulle jag vilja säga. Ja, absolut. Vi spelar som, ja, jag vet inte vad, men det sociala är roligast. Det är roligt, ja. Jättetrevligt. Vart i Norge? Rätt ut för Fredrikstad. Ja, en liten klubb, niehullsbane bara. Då passar du på att åka över här till Sverige och spela 5 dagars. Ja, vi spelar 5 dagars här. Det är fjärde året. Vi syns det är skicklig moro. Jag förstod att du tycker det är skönt med morgnarna också, dagarna och kvällarna och allt. Ja. Vi är en gäng som mötes här som är på Nordvestlandet. Och så mötes vi här nere och spelar och kosar oss och har det fint. Nu vill inte din fru vara med på intervjun hemma, men ni verkar ha en god stämning. Ja, stämningen är bra. Vi kosar oss. Glimt Sport från 5-dagarsgolfen presenteras i samarbete med Roums Maskin, Naviero, Alåsmeden, Karlstad Solskydd, Säkerhetsteknik, Värmlandstrafik, Golfstore, Billeruds Golfklubb, Bryngfjordens Golfklubb och 5-dagarsgolf.